Ja, men hej. Vi har precis pratat på temat kan typhus förenas med god arkitektur? Två utav paneldeltagarna var Stina Ljungqvist, vd för BSK Arkitekter, Anders Nordstrand, vd för SABO. Helt kort, Stina, vad handlar den här diskussionen om typhus och arkitektur om? Men jag tror att det handlar om att det har liksom blivit en väldigt polariserad debatt där man så att säga, säger att en typhuslösning aldrig någonsin kan svara mot god arkitektur. Och det som vi har diskuterat här, det är ju snarare att typhuset kan vara ett sätt att verkligen utveckla detaljer, omsorg, kvaliteter och göra det på, liksom ha råd att göra det därför att vi gör det mer standardiserat och mer industriellt. Och det är ju en jättespännande frågeställning tycker jag. Sen har debatten också mycket handlat om behovet av att kanske också förflytta, att inte ägna sig så mycket åt att fundera åt det enskilda huset utan behovet av hur stadsbyggnaden ser ut runt omkring och vilka stadsbyggnadsmässiga kvaliteter som de här typhusen kan infogas i på ett bra sätt. Anders, vad tycker du kom ut av seminariet? Ja, det är intressant överhuvudtaget att industrialiserad byggande är väldigt på modet kan man säga. Och från våran sida, från SABOs sida med kombohusen så började vi 5 år sedan. Nu har vi Stockholmshuset, nu har vi SKL-huset. Och jag ser fram emot att vi ska utveckla, och det tycker jag kommer fram också, att fortsätta utveckla det industrialiserade byggandet. Och här krävs det ju, som nu fler och fler gör detta, och kan vi kombinera med godare arkitektur. Och vi behöver då jobba tillsammans mellan arkitekter, mellan byggföretag och vi allmännyttan som bygger så pass mycket i dagsläget. Så en större samverkan, bättre samarbete kan vi få. Goda industrialiserade hus till en lägre kostnad med en god arkitektur. Diskussionen visade ju att det finns ju ett förhållande här mellan gott stadsbyggande och arkitektur. Diskussionen handlade mycket om den goda livsmiljön. Vad är nyckeln för att skapa de goda livsmiljöerna? Men det handlar ju väldigt mycket om omsorgen om hur människor faktiskt kan leva sina liv i stadsbyggandet. Och liksom omsorg om detaljer, hur man kan identifiera sitt hus som man bor i, vad det finns för service runt omkring. En fråga som vi inte pratade om idag, det är till exempel hur vi kan få en tillräckligt hög densitet i våra bostadsområden så att vi kan erbjuda det serviceutbud som vi behöver. Vi vill ha service och kultur och verksamheter där vi kan leva, inte bara bostadsområden där vi kan sova på nätterna. Och det tror jag är väldigt mycket att det, liksom, det måste vara ett samspel mellan innehåll och utformning. Både arkitektonisk kvalitet och stadsbyggnadskvalitet. Vad är det som hindrar de här goda lösningarna idag då? Ett alltför ensidigt syn på att det vi ska lösa är en stor bostadsbrist. Det är brist på helhetssyn. Anders, du är vd för de allmännyttiga bostadsföretagen som ju har varit en av grundbultarna i byggandet av det moderna Sverige. Hur ser ni på er roll framåt för att få till stånd det här goda samhällsbyggandet? Alltså jag brukar ju, och så upplever jag det, att allmännyttan är ju inte bara en organisation eller företag som bygger bostäder, utan vi bygger stad. Vi är ju en helhet, vi jobbar ju nära våra ägare för att utveckla den goda staden på olika sätt. Och jag tycker att våra bolag idag tar större och större del i detta. Och det gör vi genom att dels jobba med de områden vi har. Vi jobbar med livet mellan husen. Vi jobbar med mycket bostadssociala frågor överlag. Vi bygger inte bara liksom lamellhus eller höga hus, utan vi bygger både radhus. Vi försöker blanda staden. Försöker göra om de miljonprogramsområden som vi har för att göra dem både centrumanläggningar, få dit verksamheter, få dit kommunala verksamheter och kommersiella verksamheter. Så att jag tycker, och det är ju det som är det fantastiska med uppdraget allmännyttan, det är ju att vi är en samhällsbyggare, vi är en del av hela samhällsutvecklingen och där ska vi fortsätta vara. Dagens diskussion var ju ganska fri från det här vanliga pajkastandet om ansvar, och det var ganska skönt. Men den förekommer ju ibland, det vill säga det är antingen byggarnas fel eller politikerna som inte tar initiativ. Men du lyfter ju fram samverkan. Vem ska ta ledarstaven? Hur ser den goda processen ut? Bra fråga. Det måste vi ju göra allihopa. Så att säga. Men det måste ju också drivas väldigt mycket från politikens håll. Man måste ställa krav på vilka stadsmiljöer som man vill uppnå. Och sen tror jag så att säga, att
om vi tidigare har sett er som en, liksom en bostadsbyggare som bara bygger renodlade hyresrättsområden, så är det ju jätteintressant att se hur kan olika aktörer ta olika tröjor i det här för att skapa liksom den blandade staden och involvera ännu fler i den processen. Jag tycker att allmännyttan på många orter som är ganska dominerande, och vi är ofta liksom en motor i hela samhällsutvecklingen, på mindre orter framförallt, inte i Stockholm kanske, men i Göteborg och Malmö, men i många andra orter så är vi det. Och då tycker jag att allmännyttan har ett ansvar att ta den ledartröjan, att samla ihop arkitektur, arkitekter, byggare och kommuner för att tillsammans göra ett jobb. Det låter nästan som en inbjudan till en dialog när vi kommer tillbaka efter sommaren. Absolut, du är välkommen. Tackar.